till EFN Råvaror. Det är den 19 januari, en skinande dag för ädelmetaller i spåren av dagens eller helgens Grönlandsdrama. Börsen är ner, även bitcoin backar, men guldet noterar nya rekord på $4,670 per fat. Även silver rusar, förstås en av årets vinnare tillsammans med bland annat platinum och litium. Bredvid mig sitter Claes Hemberg, energiekonom på Nibe. Vi ska prata om olja, men ändå spännande. En historisk dag som den här, kort reflektion. Jag tror att den här metalldebatten är lite överdriven. Det finns andra sätt att lösa elektrifieringen än de här spännande metallerna. Så jag tror att vi får en liten bubbla bland de här metallerna då och då. Frågan är hur mycket som är ren spekulativ flockbeteende förstås. Och hur mycket som är... Ny teknik förändras så fort så vi har svårt att veta vilken metall som behövs om 3 år. Ja. Jordartsmetaller då, tänkte jag vi ska återkomma till, men relevant med tanke på Grönland, eller? Absolut, och även Venezuela säger sig ha det. De har inte visat hur mycket de har, men absolut finns det de anledningarna för USA att invadera och ockupera. Guldet uppskattas i alla fall av väldigt många. Så här sa Valentin Ainous, strateg på Amundi, nyligen här i studion. Yeah, for me, gold remains really a good investment and a good way to hedge this risk related to government debt. Because now we are talking about US debt and the Fed, but this question of central bank independency is not only a question related to the Fed. We have over the last year an increase in public debt and a decline in private debt. So this question of increasing government funding needs is not only a question for the US, it's a question for most of developed economies. Government funding needs are today increasing because of the aging of the population, because of the need to increase defense spending, and more specifically in the US because of the AI race between US and China. Hela den intervjun förstås på efn.se. Någon guldreflektion där? Jag har investerat i guld en enda gång och det är den här på fingret. Ett giftermål, det kan vara nog så lönsamt. Men det var, absolut, men annars så förstår jag inte vad man ska ha guld till och det gör mig väldigt skeptisk. Hellre skulle jag vilja koppar i någon metall som vi vet kommer behövas framöver. Men guld för mig är bara en spekulation i sig. Ja, så den är till för att gå upp i värde, antar jag. Ja, men användningen, hallå. En annan som noterat det markant stigande guldpriset är Philippe Sissner som gästar oss i Börslunch idag. Han noterade att relationen mellan guld och olja är ovanligt hårt dragen. Guldprisen är ju väldigt intressant, i alla fall om du jämför den med olja. Oljepriset är ju lågt, men nu får du ju köpt 70 fat med olja för 1 uns guld. Det plejer att ligga på sån størrelsesorden 10-20. Och nu får du 70 fat olja för en guld. Så det är krokodilgapet mellan utvecklingen i oljeprisen som egentligen har fallit i 3-4 år kontinuerligt. Som kanske skal på grund av ökt produktion, men så går ju guldprisen upp. Men som norrman vet du, så är det ju alltid olja. Man tänker ju att det är ju en form för inflationshedge också. Du producerar ju inte mer olja. Eller, midlertidigt gör det, men det finns inte mer olja i backen än det som finns. Lite samma som guld. Stort krokodilgap alltså i priset mellan guld och olja. Claes, någon reflektion? Jag gillar ordvalet som vi ofta hör bland de här oljemänniskorna, också norrmän. De tycker att oljepriset är lågt. Ja, det är lågt i ett 5-årsperspektiv, men det är högt i ett 100-årsperspektiv. Så det är på när man tittar. Och de här oljekramarna vill gärna ha upp priset, men för vanligt folk så är det bättre att oljepriset går ner för att vi kör mycket bensinbil. Och om vi tittar på oljepriset de senaste 5 åren så är vi ändå relativt låga. Så vi ska titta på en längre graf snart. Men det här är ju intressant och just det bensinpris du beskriver är nog en förklaring till att vi har den nivå vi har. Donald Trump har gjort det till en viktig fråga. Absolut, och svenska konsumenter och europeiska konsumenter lider ju fortfarande med inflationsfrossan. Så kan de här få billig bensin så är det i alla fall ett sätt att flirta med sina kunder, precis som man försökt sänka elskatten i Sverige. Så att man gör ju sitt för att försöka hjälpa hushållen. Och det gör man genom att öka produktionen rejält i USA och i OPEC-länderna, Saudiarabien inte minst. Det är spännande att USA faktiskt har tappat produktion från 1970, de pikade, fram till 2008. Och från 2008 fram till idag har de ökat produktionen enormt och blivit världens största producent av olja. Och det har ni med skifferoljan. Och samtidigt då har Norge och andra också producerat självklart, men Saudiarabien har ökat de senaste åren. OPEC har börjat producera faktiskt sedan april förra året, så att nu är vi uppe i 106 miljoner fat per dygn.
vilket är ett nytt rekord från 90-95 miljoner bara för några år sedan. Jag tror ju att oljepriset är lågt för att Donald Trump vill att väljarna ska ha billig bensin. Men du säger att Kinas elbilar kan ha någonting med oljepriset att göra också. Men absolut, Saudiarabien och OPEC, hela den organisationen, men också USA, de vill ju gärna tjäna pengar på sin egen olja hemma, men också behålla oljan som huvudråvara, huvudenergi, så länge de bara kan. Speciellt de här politiskt känsliga staterna som Iran, som jag ser nu bubblar. Länder som gärna vill ha en lång oljeera för att få långa intäkter, eller hur? De vill inte ha slut på oljan nu. De är inte beredda på det. Så därför sänker de hellre priset och har en lång oljeera än ha en dyrt pris och tjäna pengar närmaste åren, så har de hellre ner kanske $20-30. Då kommer Saudiarabien fortfarande tjäna gott om pengar, för de har ju $5-6 för att få upp oljan. Däremot får Norge problem, så att varning för Norge skulle jag säga, om oljepriset fortsätter ner kommer Norge inte tjäna pengar på sin olja längre. Och inte skifferoljan heller i USA. Och det är därför som Trump är intresserad av Venezuelas olja som är mycket billigare. Och också ett sätt att styra priset skulle man kunna tänka sig. Om man tar kontroll över en stor mängd olja som förvaltas dåligt, så får du ett större utbud på världsmarknaden och förhoppningsvis ett lägre pris. Ja, och då kommer OPEC-länderna vara vinnare, för de har billigast olja att pumpa upp. Medan då länder som Ryssland, Norge, Kanada är jättedyr olja. Deras oljesand kostar $70-80 ska man säga, raffinera. Så att vi har OPEC, ska man säga, har fått en ny renässans från deras framsteg på 70-talet, där de höjde priset första gången. Jag hörde å andra sidan en klok människa sa till mig att när Venezuela försvinner som källa för för Kina och Kuba eller andra länder, så måste de köpa oljan på annat sätt, och det kan tillfälligt ha drivit upp priserna, men långsiktigt kanske prispåverkan är negativ. Men raffinaderierna i USA klarar ju bara av en stor del den här tunga tjocka oljan från Venezuela, så de gillar ju den, men samtidigt kanske det är en tid att ställa om och få ut oljan, så att vi har inte Venezuelas olja på marknaden i dagsläget. Det tar nog både 2, 3, kanske 4 år. Men bara idén om att det kommer mycket olja gör att priserna kan pressas ner. Apropå tid då, du pratade om att $60 kanske inte är så billigt. Vi har en graf som visar oljepriset på väldigt lång tid. Vi tittade på 5 år tidigare, nu ska vi titta på 150 år. Och där ser vi ett par markanta spikar. Ja, men det är 2 egentligen uppgångar vi ser. Det första uppgången är 74 när OPEC sa att nej, det här är för billigt, vi måste ha bättre pris. Och då stack priset från $10-12 till 110. Bara över några år. Och där hade faktiskt Iran-krisen första gången, 79. Så där har Iran gjort sig ett avtryck första gången. Men det var OPEC som organisation som styrde upp priserna. Och andra gången så är det Kina som 2002 började sätta fart på sin moderna industrialisering, som vi nu ser avtrycket av. Så det är egentligen 2 stycken uppgångar styrda av efterfrågan och utbud. Men nu då så minskar ju Kina, den största konsumenten av olja, sin efterfrågan. Europa har också minskat sedan flera år sin efterfrågan på olja. Men vi pratar mer om Kinas minskning, som är strukturellt väldigt intressant i den här kontexten. Men när man ser den här jättespiken, det är lätt att tryckas med i en oro över att ett nytt Iran-skifte står för dörren, och det skulle kunna få väldigt stor påverkan på oljepriset, i alla fall i det korta. Nej, men jag tror inte det, för Iran har ju faktiskt haft sina restriktioner. De har inte fått exportera så mycket. Så skulle de försvinna helt från marknaden, så har OPEC och andra som kan öka produktionen. Så idag tror jag vi tål en Iran-revolution på ett helt annat sätt än vi gjorde 79. Men vi har en bredd idag som vi inte har haft någonsin tidigare i produktionen. Om inte Hormuzsundet förstås blockeras, eller vi får någon annan typ av geopolitisk störning som påverkar andra länder i spåren av en Iran-kris. Men Kina då? Du nämnde Kina som fokuserat i alla fall ett årtionde på el. Sen 2012. Sen 2012. Så bestämde de att nu ska vi köra el. Vi ska bli bäst på solpaneler, elbilar, fjärrel, alltså ledningar över landet, batterier, allt som om kärnkraft också. 20 teknikområden talar man om. Och där har man ju verkligen lyckats på en rad områden att ha 70-80-90% av världsproduktionen. Men det fick på Sverige står sig i jämförelse med Kina. Vi är ett väldigt elektrifierat land och modernt i den avseendet. Är vi lika bra, bättre eller sämre? Både ja och nej. Alltså, vi är bättre på hur mycket grön el, om vi tittar på det, för vattenkraft har vi haft i 100 år, så det kan vi inte ha med i bilden, för då fuskar vi lite grann tycker jag. Men om vi tittar bara på den el vi producerar med sol och vind, så ligger vi bra till. Vi har ökat någonstans till 30% i dagsläget, och det är bättre än Kina. Kina har däremot en större andel av elproduktionen är grön, så de har kommit längre i den vägen. Men Sverige och Kina tillhör de som leder. Chile ligger ännu bättre till, Brasilien ligger bra till. Så att vi har några länder som absolut är på spåret, men vi kan inte lägga oss ner och vila. Nu måste vi få elen inte bara producera, det måste in i samhället, in i industrin, in i hushållen. Annars har vi inte mycket mer med det.
Jag nämnde platina och ädelmetaller. Vi pratade om jordartsmetaller. Litium har gått upp väldigt kraftigt. Kopparn skulle du vilja investera i. Det är en råvara som används i elektrifieringen och därför har gått upp väldigt mycket. Har du någon reflektion över den liksom kollektiva uppgången i elutbyggnadens spår? Men vi hade en spik för några år sedan, även om vi har den grafen, men vi hade en spik för några år sedan, 2022, 2023, då priserna gick i taket. Men det var en allmän inflationsbubblan. Och nu har vi sett senaste månaden att de här jordartsmetallerna kommer tillbaka igen. Lite grann tror jag spåret av Trump, men också att vi ser att kinesiska elbilar tar sig in på ett helt nytt sätt. Vi talar om 10% av försäljningen idag är kinesiska elbilar och de ökar tempot väsentligt. Det var 46 000 som Kanada lovade köpa bara häromdagen. Så att jag tror att vi kommer se ett ökat intresse för jordartsmetallerna som jag tror är lite grann överdrivet, för det går ju faktiskt att lösa på ett sätt utan att ha jordartsmetaller. Och det kanske behövs andra lösningar då, för Ja, vi men- har ju... Och det gäller batterier också, stationära batterier eller vad nu det är, så kommer vi se att tekniken förändras snabbt och priserna pressas och produktionen ökar, så att vi kommer se nya förutsättningar för hur vi styr energifrågan och ekonomin. Vi har en bild som visar prisutvecklingen på batterier. Det är en anmärkningsvärd utveckling. Det är väl en typisk Kina statssubventionerar och fuskar eller sponsrar sig till lägre priser. Ja, jag är mer optimistisk och säger att tyskarna började med det här på 80-talet, att bygga solpaneler, batterier och så vidare. Men fick aldrig någon industriell skala på det. Först när det kom till Kina så har vi sett att man producerar, utvecklar, servar på ett helt nytt sätt. Så priserna på vanliga batterier har ju sjunkit någonstans 90% de sista 15 åren. Men nu ser jag att även stationära batterier har blivit ännu billigare. Och det är väsentligt för vindkraften vi har i norra Sverige. Ska de kunna spara sin el till dyra timmar och inte bara sälja det när de väl producerar, eller solpaneler för den delen. Men även de här stora företagen som Arlanda, så flygplatsen häromdagen, de ska bygga batteriparker för att själva tåla elavbrott. Och samtidigt kan då handla el på ett nytt sätt. Så att det blir inte bara en säkerhetsfråga utan också en tradingmöjlighet. Någonstans är jag fascinerad av att vi i samma diskussion pratar om hur insatsvarorna till batterier har rusat i pris med 100% samtidigt som batterierna har blivit allt mer billiga. Är det hållbart? Ja, men det är det absolut. Men det här med insatsvarorna så är jordartsmetall en så otroligt liten del av det. Det behövs inte så många kilo per liksom ton för att det ska få det här att funka. Utan litiumgruvorna har också ett dyrare litium, absolut. Men det är just den industriella skalan vi ser idag som vi inte haft tidigare. Som att vi ser att den här branschen har funnits i 15 år. Bensinbilar har funnits i 140 år. Det har många årtionden framför oss där vi kommer att se överraskande industriella förändringar och tekniska utveckling som inte har varit berört tidigare. I den förändringen och i det skiftet, du nämnde stationära batterier, är det liksom en avgörande faktor som kan ge nästa skjuts åt vindkraft? Eller så? Absolut. Ja, men det är så att Sverige har vi mycket vindkraft i norr, men de får ju sålt sin el när alla andra vindar blåser också, och då får de väldigt dåligt pris på sin el, och solpaneler likadant. Så med hjälp av batterier, både hos vindparkerna eller solparkerna, men också i hushållen eller i industrin, så kommer vi kunna balansera de här priserna och inte få de här dyra effektavgifterna som kommer de närmaste åren. Så att batteripriserna sjunker, det kommer väldigt lägligt skulle jag säga. Men då behövs mycket mjukvara till det som vi behöver utveckla för att styra elen på ett bättre sätt. Elpriser i det korta perspektivet, har du någon prisspaning åt oss? Det har varit dyrt under hösten, väldigt dyrt, och nu är priserna på väg ner. Kärnkraftverken kommer igång. Det blåser mer på våren. Förra året blåser inte lika mycket, så vi är mer i händerna på vindkraften än någonsin tidigare, på gott och ont. Så är det. Och då behöver vi ännu fler batterier för att kunna minska den volatiliteten. Men fördelen är att då Tyskland har ju lågkonjunktur. Så de kommer inte efterfråga lika mycket el den här vintern som förra vintern. Tackar den tyska konjunkturen för att elnotan inte blir mer salt i vinter alltså. Ja, just det. Och elskatten är ner och solpanelsavgifterna har ju ändrats här under årsskiftet. Så nu får man inte samma bonusar för sina solpaneler. Även det kan stöka till det för folk. Avslutningsvis, Claes, du är energiekonom på NIBE. Du är också författare. Jag läser just nu din bok om el. Någon reflektion därifrån eller kring elskriverierna som du vill dela med dig? Ja, men jag upptäckte den här branschen för 7 år sedan och började skriva bok för 2,5 år sedan. Och såg hur påverkas hushållen, samhället, konsumenterna, och försöka förstå vad de behöver tänka på, vilka missförstånd finns det där ute. Och det var därför kul att skriva en bok och sammanfatta de här tankarna och lite varningsflaggor här och där. Okej, nu tänkte jag tacka. Men ge oss en varningsflagga att ta med oss hem till stugan då, innan vi läst klart boken. Jag bor ju själv i lägenhet här i Stockholm, och skaffa elbil kommer bli ett problem.
Dels för att det är svårt att hitta någonstans att ladda. Jag vill ladda på minustimmar på natten. Hur gör jag det? Och så har jag effekttariffer från Ellevio här i stan som är skyhöga. Så att vi som bor i lägenhet kommer ha svårt att gå över till elbil om inte kommunen, myndigheterna ändrar regelverket. Och det kommer att ta några år. Det låter som ett intressant ämne. Kanske något vi ska återkomma till här i EFN Råvaror. Men sändningen är slut för idag. Vi är tillbaka om en vecka. Häng med fortsatt på efn.se eller i den app. Tack för oss. Och läs boken. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.